Hej och välkomna till en helt ny video här på min kanal. Jag ska få en bättre intro än det. Men idag har jag tänkt att gjort en vlogg igen. Jag vet inte vad jag ska göra nu. Jag har precis varit och tränat. Jag har tränat på mig och allting. Jag ska snart hoppa in och duscha. Och sen ska vi åka och bobla. Sen ska vi åka och bobla, ja. Jag vet inte varför jag blir så. Ska vi se. Oj, häftig måla. Så vi ska bolla sen och äta. Kul. Och sen vet inte vad vi ska göra. Just nu vet jag inte vad jag ska göra. Ska nog vänta. Jag hade tänkt att visa lite. Jag vet inte, vi kan ta på den här. Den står själv. Den kommer snart. Jag ska bara ner här och hämta den här. Så. Den här är paddan och jag har. Cookie klickar. Oh my god. Jag ska visa här. Det är en still till kameran. Jag ska köpa. Det heter Gorilla Padden och sånt där. Och det här ska vi in på Elgiganten. Det hade jag tänkt köpa den. Ska se. Så. Den här. Jag ska hitta rätt också. Och den. Ja. Det är en. Låt mig kolla på bilden så. Nej. Nej, vad fan. Det går ingen bra för mig då. Men nu kanske. Den här är lite seg så. Den vill inte gå nu. Men fan. Låt mig. Jag vill inte klicka där. Så här ser den ut. Jag ska bara se så ni kan se. Det är en sån här. Så ser den ut. Jag vet inte hur stor den är då. 10% rabatt. Åh. Så klar. Den är 15 cm hög. Stor är den. Har vi någon jag ska kolla. Har du någon linjal här? Linnea, har du någon linjal? Jag tänker kolla hur hög den där är. Jag ska köpa. Har du det? Nu ska ni visa här sina linjal. Ja, nu ska jag fråga pappa om jag har något. Det behöver inte vara. Pappa, ja. Har du någon linjal? Har du någon linjal? Någon linjal? Ja. Vadå? Jag tänkte mäta stolen där som jag ska köpa. Tänkte inte ni linjal? Ja just det, jag har någon där i mitt rum någonstans. Så. Kolla. Jag har ett våtan här. Jag kollar mitt rum först. Ska se, här har jag den någonstans. Jag kan ligga i. Det är kaos här. Här i, ska vi se. Japp, här. Nu typ så här hör. Så här någonting. Det var inte så stor. Ja, tänkte att vänta till vi gör något kul. Sen står. Inte ens det man hade. Förresten skadade mig. Men fuck. Fokus. Och så varför är det så inte zoomat? Kolla, jag kommer dö. Syns snart. Så där då, då är jag
tillbaka. Nu ska vi åka och, vad heter det, bovla. Jag har fått på mig lite nya kläder här, så jag ska ha mycket bovla. Så jag tar fint. Det ska vara så att jag har en strump och jag hade inte på mig några. Så jag ska bara göra det här. Jättefint. Jättefint. Så. Och sen. Jag vet inte varför jag är så stressad. Ja, i alla fall. Pappa, ska jag ha med kameraväskan? Jag går och fråga pappa. Pappa. Ska jag ha med mig kameraväskan? Ja, ta med kameraväskan. Då tar vi med oss kameraväskan. Nu ska vi se här. Jag tänkte att de vill att jag skulle ta foton och sånt. Och jag fortsätter med vloggen. För det blir bra. Nu ska vi se här. Vi ska ha, den där. Så. Den här ska man. Den här ska man. Nu ska vi gå och sätta på oss. Och... så där går jag ute. De andra har det uppe. Och glömt att ta på sig alla kläder. Eller kläder, vet du, kläder. Men jag har ju ligger ner i förtiden. Nu får ni ha mig här. Så ja. Vi får hjälpa mig. Jag kommer till bilden. Jag dabbar. Där ska vi gå ut. Kan du ha en sån här? Du vet när det går ut så att en bild. Va? Är det roligt? What the fuck? Du har en bild i början. Och då ska det vara min dab. Din dab ska det vara i början. Det ska heta, min dab. Det ska heta min dab. Tjena! Hitta Rudy här ute. Fett, jag brukar bara gå och prata med min kamera så träffar vi Rudy. Men. Då väntar vi på pappa Katrin. Jag har kolla, jag vill visa mig. Jag vet fortfarande inte. Visa min arv. Kolla. Men släpp kameran. Visa min arv. Visa vad jag har på mig. Då ska vi bara vänta på pappa. Kolla, jag har på mig här. Kolla. Mm-hmm. Jag har på mig den här röda. Så. Och sen har jag på mig de här byxorna. Ja, men grattis. Och kolla, vet du vad jag har här? Nej, ingen bryr sig. Ja. Jo, ingen bryr sig. Det är en kamera. Kolla, det är en jättefin kamera. Ja. Kolla, kolla, det är en sån här kamera. Ja, sån där, ja. Det ska vi ut. Nu kommer pappa Katrin, så kanske vi... Jag har någon smuts på linsen. Nu ser inte de någonting. Så då kan vi gå. Oj. Nya. Ta en paus till vi kommer till bilen. Så där, då är vi framme vid bilen nu. Vänta. Jag tänkte säga något men jag glömde bort vad jag skulle säga. Jag skulle säga att vi var framme vid bilen. Så jag kommer inte ihåg. Vad skulle jag mer säga nu? Vi är framme vid bilen och nu syns jag vid bowlingsalen. Saken. Hej då. Så där är framme på Sprite. Jag hade inte tänkt filma något där inne så här med kameran, utan jag hade tänkt att filma med, eller gör typ ett montage eller någonting, så får ni se så istället. Det blir så kort. Ja, det är då har vi bobblat klart. Hur var det, Nia? Var det kul? Nej. Eller var det tråkigt? Tråkigt. Jaha, hon tyckte det var tråkigt. Hon undrar varför så just är det jag som har satt på. Och tack. Så är det jag som har satt på, så ska vara just för att det inte ska bli skitmörkt. Ja, det är skitmörkt. Det är ändå skitmörkt. Och nu är det skitljust. Kolla, kolla. Här. Ja, men grattis, kan man stå på den. Vad roligt. Man kan stå på den. Åh, vad kul. Ja, visst var det kul att man kan stå på den. Mm. Mm. Nu är det skitmörkt här. Kolla den där bilen.
Men ja. Ja, men nu har vi bara klart till. Nu är vi bara klart och nu ska vi gå. Det blir många små klipp i den här vloggen, men det får funka. Eller pappa, jag tar någon med kameran. Får du fan. Så, vet du vad var det jag pratade om? Just det, vi skulle gå och äta. Så. Vi får se. Vad vi ska äta. Men jag slutar han på så här. Det är bra att jag ska köpa ett, heter det, stativ imorgon i alla fall, så då blir det lite enklare i alla fall. Det är så här grilla på det, vad fan heter det, som jag ska ha och köpa. Ja. Nej just, hon tyckte inte var kul, jag har redan frågat det. Åh nej, nu kommer vi bli påkörda också. Hur känns det att du ska bli påkörda? Det känns bra. Det känns skitbra, eller hur det är? Skitbra. Oh my god, de måste vara vita. Jag vill inte tappa kopplingsskyddet. Fokus på mitt ansikt. Oh shit, vi måste springa ner. Vi kommer bli påkörda. Varför? Vi har egentligen inte så bråttom. Jädra. I barn tågade vi sig. Vi kommer bli påkörda vid tåg. Nej! Påkörd av tåget! Vi blir påkörd av tåget! Oh my god, jag går på tåg, det är så fart i bolitan. Så alla kommer. Så men precis som vi är vid stället vi ska äta vid i alla fall. Så, hejdå! Så där, det var allt för den här videon. Jag vet inte varför jag blev så. Men jag hoppas ni gillar den. Den här kommer komma ut i efterhand. För jag kommer inte in på min Google-konto. Eller mitt Google-konto. Så. Jag kan inte göra något. Men vi ses i nästa video. Den kommer upp imorgon. Jag ska spela in det imorgon. Jag vet inte om den kommer upp imorgon. Men vi hörs. Nu är det galnöppning att det blir kaos. Hej, kortis. Oh my god.